Jag heter Hanna Norstedt. Jag är 16 år. Jag går på samhällsprogrammet. Om jag var ett djur skulle jag vilja vara gris, för då får man vara hur smutsig man vill. Jag vill bli Lucia för att det är en kul grej. Jag har alltid blivit det. Och nu tänkte jag sjunga Tomtegubbar. Hej tomtegubbar, slår i glasen och låt oss lustiga vara.